På 1950-talet började Rotbruk arbeta med moduler. Och på det här sättet så kunde hon göra keramiska konstverk som blev större i format. Det här var något nytt, och det som var också nytt var att hon började arbeta med abstrakt konst. I början av hennes karriär så har vi sett flera sådana här berättande konstverk. Men här så fortsätter hon vidare med mer abstrakta former. Formen kommer mera fram. Hennes teknik var jätteintressant. Hon arbetade på Arabias konstfabrik, och där så hade hon lagt de här modulerna, små fyrkantiga bitarna, på marken. Och sen så steg hon upp på en trappa och tittade uppifrån hur verket såg ut. Klättrade ner på nytt och flyttade till exempel plats på en modul. Och klättrade upp igen och tittade hur det påverkade helheten. Och på det här sättet så utvecklade hon konstverkena tills de var färdiga.